Babylon inte till. Kanske köra på Babylon inte till. Och så kan man göra som Babylon inte till. Och så. Det var den som sov. Hej, hej. Hej, hej. Är det du som är guiden? Ja, det är jag det. Ja, vi har bokat en guidad rumtur här nu. Jaha, vad är det nu? Japp. Ja. Varmt välkomna till Artparken. Före detta Ölands djurpark. Ja, ja. Hade man alltså djur här innan då? Jo, jo, men det är drygt 50 år sedan nu. Okej. Ja, på 2020-talet, då skulle man tydligen se på djur i bur. Nej. Istället för att se det i verkligheten. Ja, men efter ett antal olyckor runt om i landet så fick man stänga alla djurparker. Ja, ja. Och det är alltså inte sån verksamhet ni bedriver här idag? Nej, nej, nej. Det vi gör här, det handlar om bevarandet av utrotningshotade arter. Ah, okej. Ja, ja, här, i den här buren. Här har vi satt en massa olika lustiga arter som var väldigt populära inom kommunal verksamhet på 2020-talet. Ja, ja, närmast glaset här. Då har vi en bygdeutvecklare. Och där inne under bordet, där är en hållbarhetsstrateg. Och lägger in där det så kryper längst med. Att det är en åtgärdsplanerare. Och där uppe, en liten innovatör. Nej men, är det den? Nej men gud vad den var söt, tyckte jag. Den var säkert jätteviktig. Nej, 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 nej. Det var bara ett spel för galleriet. Men här, mata dig gärna med kaffe. De bits inte. Nej, nej, nej. Vad är det för någonting? Det där, det är en influencer. Den enda kvarlevande. Bianca Ingrosso. Ja, det har forskats i ämnet, men det är ingen Reddit som lyckats förstå vad influencers var bra för. Nej. Nu får ni vara tysta. Oh, förlåt, förlåt. Ja, här, den här arten, den tål inte stora bokstäver. Ja, ja, i den här inhägnaden har vi satt en bibliotekarie. Ja, men titta. Ja, från Borgholm. Oerhört sällsynt. Ja, ja. Ja, ja. Lägg märke till den beige klädseln och den misstänksamma blicken. Ja, ja. Jag tycker faktiskt att bibliotekarien ser lite läskig ut. Ja, bibliotekarier var läskiga. Ja. Ja, där biblioteket i Kalmar låg står ett hotell. Ja, nu finns det ju inget annat än hotell på Kvarnholmen. Som kommunalrådet Johan Persson döpte om till Foppaholmen. Ja, just. Sitter bibliotekarien alltid så där stilla? En skulle kunna tro det. Ja. När den minst anar det så dyker den upp och skäller ut den. För att de råkar ställa någon bok i fel hylla. Nej. Förlåt, vänta nu, vänta nu. Vad sa du nu? Bok? Bok, ja. Ja. Ja, det var sådana man hade förr i tid. Istället för datorer och iPads. Gjorda papper. Papper? Ja. Hur dummas jag hört? Ja, det mesta var dumt på 2020-talet. Ja, ja. Jag tycker att den ser lite ensam ut. Ja, men förhoppningsvis så är den inte det länge till. Nä. Nej, vi har efter lång tids letande lyckats hitta en gammal bibliotekarie från Löttorp. Ja. Som fortfarande är fertil. Oj. Ja. Så vi ska se om vi kan få till en liten parning med Borgholmsbibliotekarien. Fint! Jag är väldigt tur att den inte var från södra Öland, för det hade väl aldrig gått. Ja, det är öppen parning i mars. Varmt välkomna. Nej, det måste vi åka och titta på. Vad glad jag blir! Och det är det närmaste man kommer en livekonsert nu för tiden. Det är bara avatarer överallt. Nej, men vilka är det? Och det där. Ja, det där är en liten intressant grupp som var väldigt aktiva i Kalmar på 2020-talet. Ja. Gubbar med keps. Nej, men gud. Är det sant? Nu fick jag gåshud. Ja. De har man bara hört talas om ju. Ja, ser ni vad det sitter på? Nej. Kan det vara en ljugabänk? Ja, det är rätt. Ja, gubbar med keps. De trodde att de hade lösningen på all världens problem. Men i själva verket så satt det bara och killgissa. Ja. Ja, det fanns så många gubbar i keps i Kalmar i början på 2000-talet att man var tvungen att bygga Sveriges längsta ljugabänk i Kalmarsundsparken. Ja. Men sen var man tydligen ännu bättre på att ljuga i Karlskrona. Ja, för där byggde det en ännu längre bänk. Ja, och sen ännu längre i Jo. I Jo? Ja, men världens längsta ljugabänk, den byggdes i Ryssland av Vladimir Putin. Och fy, vad är det för obehaglig doft?
det är ett workroom. Oh. Ett workroom? Ja. På 1990-talet så stod folk i sådana här rum och rökte sådana här livsfarliga cigaretter på sin rast. Varsågod. Oj. Får jag fråga dig en sak? Ja. Är det någon här inne eller? Ja, det är svårt att säga för all röken. Ja. Men det är som på djurparkerna förr i tid. Det sa att det skulle vara varg där inne. Ja. Men den såg den aldrig. Ja, på tal om farliga djur. Vill ni följa med till terrariet? Där har vi satt kulturprofiler. Ja, får man klappa dem? Nej, inte klappa. Då klappar det tillbaka. En av dem tog sig ur sin bur en gång och försökte ta sig in till bibliotekarien för att kladda. Ja, det... Nej, men vi bevittnar nu förlossningen. Har vi en liten flortant? Jag fotograferar gärna. Och där är det största som hänt sen vi öppnade den här nya artparken för 5 år sedan. Tänk att vi fick vara med om det. Varsågoda. Ja, vad är det här? Det är flår. Skål. Så gurglar vi. Nej, inte svälja. Gurglar och spotta ut. Ja, synd på så fin dricka. Men herre, titta halligosingen, kolla på den lilla, den gurglar ju med en gång. Avslutningsvis, mina damer och herrar, så ska vi ta och titta till en väldigt oberäknelig och irriterande varelse som helt tappade kontakten med verkligheten hösten 2022. Vilken då? Politiken.